Hallå, jag ska visa det här demot VT100 demo för Microbit. Då trycker jag på knappen B här på min Microbit. Under den här tiden av röda visar så står det VT100 på skärmen här. Sen byter den bakgrundsfärg. Sen visar man kan sudda en del av skärmen. Sen visar den alla kombinationer av texter och färger, bakgrundsfärg och förgrundsfärg. Men det finns fler, men detta är de som är standard. Ja, fast samtidigt som det föregående visas så visar samma sak på microbiten. Och det här visas också texten. Tecknen på skärmen då visas på microbiten också, de som kan skrivas ut. Men den här har ju då några däcktecken, line drawing tecknen som finns på skärmen. Sen nu visas också Microbit plus VT100 videos står på Microbitens skärm. Sen raderas den underifrån då, rad för rad. Sen är det här demot färdigt. Och då kan man lägga på här genom att trycka på knapp A i mitt exempel här. Ja, förresten, det är inte jag som har skrivit det här, utan det är ju en annan person som jag kommer att lägga en länk till under till hans video. Men jag har förbättrat det här programmet och förbättrat VT100-biblioteket också lite. Och att det funkar i Windows 10-konsolen nu för Linux med programmet CU. Så, nu lägger de på här. Och sen då kan man gå tillbaka här till den skärmen man var vid. Gamla skärmar, för man har nämnt två skärmar i VT100. Där man kan, så det första programmet gör det att det byter till den alternativa skärmen och sen byter man tillbaka till huvudskärmen. Det är för att det blir lite, när man lägger på kommunikationen så blir det ibland lite störningar. Då kan det leda till slumpmässiga färgändringar och sånt, och då vill man gå tillbaka till det ursprungliga. Ja, tack så mycket för mig. Hej då!